Och välkommen till min andra video här på Gravid vecka för vecka. Jag måste börja säga att tusen tack för all respons på min förra video. Det är ju så uppskattat. Jag fick massa kommentarer om typ vad ni vill se i mina videos. Och det är så himla bra. Dock så var de flesta som ville se typ såhär vloggar, lite såhär follow me around. Och jag bara, okej, men let's do that. Men det gick inte så bra. Så vi får köra på det lite längre fram när jag är lite mer rutinerad. Jag fick lite hybris där. Men det var många som kommenterade också så här att de ville se lite hur vi bor. Och lite grejer vi har så här köpt till hemmet inför att hon ska komma. Så jag tänker vi kör på det idag. Och Erik är inte hemma nu här heller, bara så ni vet. Jag tänkte på det, jag bara shit, tänk om jag inte får med honom i någon av mina videos. Så bara, ni kommer bara, finns han ens? Så här, egentligen är jag en så här stalker tjej. Så får du shoppa in honom på alla mina bilder. Nej, gud. Eller egentligen är jag inte ens gravid. Nej, jag ska. Okej, nu måste jag sluta. Jag har lite extra dålig humör idag, så ni får leva med det. I alla fall, vi börjar med att visa lite hur vi bor. Vi gör en så här fin gå-video, du vet, när man ser fötterna. Så inser att man ser inte mina fötter. Ja, skitsamma. Du får se mig här istället. Och här är sovrummet som jag just satt i. Jag har lagt fram massa grejer av det som jag skulle visa. Det är därför det är lite kaos på sängen. Här är för övrigt BB-väskan packad. Den är väldigt överfull så jag tog en till. Jag vet inte riktigt om det behövs. Men det känns som att man kommer att såhär hetspacka saker i sista sekund. Och här är vårt kök. Såg du någon som på Instagram som hade badat sina barn i handfatet? Eller diskon? Tänker det kanske är ganska bra idé. Vi som inte har något badkar. Lite interior details. Och här är vårt vardagsrum. Här är en liten sovpel. Perfekt. Jag vet inte alls om vi kommer ha det så här överhuvudtaget. Nu ställde jag bara fram allting för att jag skulle visa er vad vi har köpt. Så här är våra två babygungor. Så vi har en vanlig och så har vi en elektronisk. Den elektroniska, man kan typ ställa in den på lite olika så här hastigheter, gunginställningar och sånt. Jag tror också att vi kan koppla in MP3 om jag inte är helt fel. Så att den låter. Alltså så high tech. Och sen så det bästa är att man kan ta av den här delen, sittdelen. Så man kan bära runt på henne i den hemma. Så det känns väldigt smidigt. Och här är vårt babyskydd. Så vi ska koppla in i bilen när som helst. Den här fina högen. Det är den här hörnan som vi kanske ska sätta spjälsäng om vi bestämmer oss för att ha säng. Vi har inte riktigt bestämt oss. Då kommer den där hörnan åka ut i hallen istället. Det här är för övrigt vår poddhörna. Jag visar lite av de sakerna som vi har köpt hittills. Och jag börjar med den här, det är typ favoriten. Det är en filt. Jag kan inte uttala namnet så det är inte, ingen idé att jag försöker. Men i alla fall så fick jag jättemycket rekommendationer om de här. Och jag är jättepositivt överraskad. Hur len som helst. Det är i två pack. Den andra ligger i BB-väskan. Och tydligen så är det sånt material så att ju fler gånger man tvättar den så blir den bara mjukare. Sounds like a dream. Så det blir jättebra. Och sen har jag också köpt en sån här kit på apoteket. Med typ nagelsax. Typ sån här snorslug heter det. Febertermometer och typ hårborste. Jag synar ju att vårt barn kommer ha hår på de första 5 åren. Men, ja men typ såhär, ja men nagelfil och nagelklippar och lite sånt. Sen från samma märke som de här filtarna så har jag köpt en sån typ amningsponcho. Jag tänker den är så himla smidig att ha med sig, den är så liten. Så jag tänker då kan jag ha den i väskan. Och så när jag behöver amma så slänger jag över den. Över det jag har på mig. Så behöver inte tutten vara i skyn. Nej men jag tänker att man kanske inte är så bekväm med att bara slänga fram den. Jag vet inte. Men det är i alla fall bra att kunna skilja sig om man vill. Och sen så har vi bröstpump. Alltså jag är så taggad på att testa det här. Det känns så himla konstigt. Alltså att jag ska sätta på någonting på min kropp och bara. Ja, vi får se. Så en bröstpump. För de dagarna som Erik får sköta matning av lilla. Och sen så har vi. Den är inte riktigt ihop festen. Så. Det är en bärsele. Från Björn. Som jag tänker passar perfekt. Den är egentligen typ mer anpassad till Erik.
för att jag har en bärsa. Och det är också någonting som jag har hört så mycket bra om. En bärsal. Den här kommer från BB Catan eller något sånt. Och då tänker jag att det är så himla bra för mig som måste typ så här jobba. Eller bara om man vill använda händerna överlag. Eller typ armarna. Alltså stå och laga mat eller sitta vid datorn eller vad man vill göra. Jag har fått jättemycket tips om att man ska ha typ såna här små... Ja men typ trasor eller små handdukar typ överallt i hemmet. Eftersom att de kan gilla att... spy lite här och var, bebisarna. Så då köpte vi dessa från Summerwill. Ekologiska. Jättemjuka och härliga. De här har inte vi tvättat än, men jag har tvättat dem. Vi köpte 4 stycken, så vi har tvättat dem 2 andra paket. Och ja, tips. Och sen så, vi har ju inget badkar som jag sa innan. Eller jag vet inte om jag sa det innan. Ja, vi har i alla fall inget badkar. Men man vill ju ändå kunna bada bebis. Så då investerade vi i det här. Eller investerade som att det är svindyrt. Det var asbilligt. Ihopvikfällbara badkaret. Så det tycker jag känns väldigt smidigt. Och sen så fäster man den sån här i. Så att de har någonting någonstans att ligga. Vi har som sagt inte riktigt bestämt oss hur vi ska göra med hennes sovplats. Men vi tänkte i alla fall börja med att samsova. Men för det jag tycker det känns alltså som det allra mysigaste. Och det tycker Erik också. Så vi tänker testa det i alla fall. Och se om det funkar för alla. Men vi kommer inte riktigt vilja ha en i direkt i sängen. För det vågar jag typ inte. Det är typiskt mig att råka att rulla. Gud vad hemskt. Usch. Nej men så då har vi ett binest som vi ska ha. Det är så himla bra för det är så mycket högre. Och sen så... är det ergonomiskt också. Så att de behöver inte få såna platta huvuden som vissa bebisar får när de ligger på ett för platt underlag. Och den här ska också påminna bebisen om så här känslan i livmodern. Så att det blir så här mysigt. Så att, och med det här så håller hon sig på rygg också. Så det blir jättebra. Så det var det som vi har köpt. Jag kan typ inte komma på riktigt något så här mer stort som vi har köpt. Men det har jag sett. Men då får vi ta det i någon annan video helt enkelt. Så det var allt för idag. Hoppas ni gillar. Ses nästa vecka. Hejdå!